Det här är Q-Spot, en kompakt rundstrålande antenn som dessutom har plats för en router och inbyggda Wi-Fi, Bluetooth och GPS-antenner beroende på modell av router. Det är ett perfekt sätt att montera din router utomhus. Häng med, ska jag berätta hur du går tillväga. Q-Spot är ett innovativt sätt att montera din Teltonika router. Det gör det möjligt att montera routern utomhus och du har routern i botten på antennen. Allt strömmatas via Ethernet-kabeln så det blir en kompakt och vattentät installation där routern monteras så nära antennen som möjligt för minsta möjliga signalförluster. Q-Spot den finns för de flesta routrarna i Teltonikas sortiment och jag ska gå igenom hur du gör för att montera en RUT 240 i en Q-Spot. Och det du behöver för att kunna montera din router är då en Q-Spot naturligtvis, en Teltonika RUT 240 eller annan modell på router, nätverkskabel och sen behöver du en insiktsnyckel storlek 5 och sen så behöver du en lite mindre stjärnskruvmejsel. Om vi börjar att plocka upp Q-Spotten ur kartongen så har vi då först en påse med monteringsdetaljer. Sitta i botten på kapslingen. En kabelförskruvning med skruvar i så att du får en vattentät anslutning. Sen har vi då själva antennen som ser ut så här. Den här kapslingen den har då en inbyggd wifi-antenn och 4G-antenner. Och beroende på vilken router du har så kan det finnas Bluetooth-GPS-antenner till exempel i den här kapslingen. Men det är rätt antal antenner beroende på vilken modell av router du väljer. Så att om vi börjar med att lätta upp den här i botten så ser vi då här antennerna. De är uppmärkta mobile och wifi och den sista är inte märkt någonting och det är också en mobile antenn. Vi tar vår RUT 240 och vi väljer då att ansluta den som heter mobile till den antennanslutning som heter mobile på router. Dra allt med handkraft. Sen finns det då en fjädrande del här i botten på kapslingen. Vilket då gör att du ska kunna sätta i routern och bara trycka fast den. Men innan du gör det så måste du stoppa in spänningsmatningen för routern. Och den här spänningsmatas då via Power over Ethernet. Och det är inte vanlig Power over Ethernet utan så kallad passiv Power over Ethernet. Du måste köpa en strömmatningsadapter också från oss. Sen kopplar du in det på LAN-porten, den porten som är längst till vänster. Det är endast den som du kan använda för strömmatning. Då sätter du in routern i kapslingen och viker ner det där bläcket. Så är routern installerad i botten på kapslingen. Svårare än så är det inte att få allt på plats. Därefter så ser du till att gummipackningen sitter där på bottenstycket och trycker i bottendelen av antennen. Därefter så ska du ha skruvarna som ligger i påsen ihop med den här kabelförskruvningen. Och det är 4 stycken stjärnskruvar som du ska skruva i botten här med en liten stjärnskruvmejsel. Nu har vi monterat ihop den här kapslingen med de 4 stycken stjärnskruvarna. Nu är det dags att sätta dit monteringsplattan i botten som sen kan användas för att sätta upp kapslingen antingen direkt mot en vägg eller använda det här medföljande maströrsfästet. Och för att kunna montera fast det här fästet i botten på antennen så behöver du då insektsskruvmejsel och med storlek 5 på bitsen om du använder skruvmejsel. Passa in fästet, sätt brickor under och dra allting med handkraft innan du drar åt med mejseln. Sådär, nu sitter fästet där som det ska och nu är det dags för nästa moment att sätta fast nätverkskabeln. Och nätverkskabeln används ju för att spänningsmata så du måste välja en nätverkskabel som dels är anpassad för utomhusbruk och klarar UV-strålning och som är tillräckligt lång för att nå in till ditt Power over Ethernet-aggregat som du har monterat inomhus. Och du kan inte bara stoppa på nätverkskabeln där, även om det är frestande, utan du måste börja med att dra isär kabelförskruvningen. Trä på den svarta biten. Därefter lirkar du upp gummipackningen som är slitsad, som du sätter på nätverkskabeln. Och så stoppar du nätverkskabeln genom den. Sen går det bara att snäppa fast nätverkskabeln, montera ihop hela förskruvningen. Så där, nu är allting ihopsatt och det är bara att montera den på en antennmast eller på väggen. Svårare än så är det inte att få ihop den här kapslingen till din RUT 240. För mer information så besöker du vår hemsida www.enduo.com. Om ni har missat något i filmen så ställ gärna din fråga via vår chattfunktion eller ring oss på 08 659 4300 om det är något du undrar över. Tack och hej!